Gessle är en hejare på att snickra ihop låtar. En händig man kan man tycka. Det är också namnet på hans senaste platta. Men hur händig är han med verktyg? Vad känner du till namnet på den? Nej, jag vet inte ens vad den ska vara. Det ser ut att vara någon sorts sexkant. Det kanske är någon sorts sektgrej. Man ska göra någon sorts avgjutning i pannan. En julmutternyckel används vid däckbyte. Ja, så när man byter däck. Ah. Nej, det har jag inte gjort. Men den är ju jättetuff. Jag klär i den, va? Det ser ju alla att detta är en parmesanskivare. Man sticker ner den här i parmesanen så får man perfekta rullar som man sen lägger på prosciutton. Gångjärnsknäckare eller riktare används vid dörrbyten. Om man ska bryta sig in hos någon så har man en sån här. Man kan också ha den på gymmet om man är väldigt klen. Jag tror att man ska mäta hur mycket parmesan man egentligen fick fram när man använde den här. Så när man har den här rullen av parmesan så kan man mäta att den är 5 cm så blir den perfekt till mängden prosciutto. Nej, jag har faktiskt aldrig sett en sån här. Den var väldigt snygg. Och den var väldigt lite skönt till glid i den också. Dekorativ, ja. Jättefin. Vad heter den? Skjutmått, sa du? Ja, men det är en sån här modern hörapparat. Om man sticker in den i örat så hör man bättre. Eller tvärtom. Om man går på Globen och de spelar för mycket Iron Maiden. Så får man stoppa in sån. Nej, jag vet inte vad det är. Det ser ut som någon överbliven kapsyl till en klistertubburk. Men det är det inte heller. Det är någonting till elementet. Nej. För att tvinna ihop 2 elkablar används en Torix. Nej, jag är knäckt faktiskt. Jag har aldrig sett det så. Men den var rätt snygg. Den påminner lite om någon form av någon sorts sån här Cape Canaveral. Ja, visst. En väl använd hammare som är rätt snygg. Snickar du mycket där hemma? Nej, det gör jag inte. De har sett mig hänga upp en annan tavla. Det sägs att händigheten hoppar en generation. Per Gessles pappa var rörmokare, vilket i så fall skulle innebära att sonen Gabriel är händig. Nej, inte riktigt faktiskt. I och för sig, han är rätt duktig på datorer och sånt. Det är också någon sorts händighet. Såklart, så han är väldigt kvick och så läser sina snabbkommandon och sånt som jag inte riktigt har förstått. Jag är en händig man.